Persson, vad... Sluta slå på vår målvakt! Persson, för i helvete! Men det är ju bara att provocera! Du, ingår inte det i spel att provocera varandra? Det är ingen utvisning, jo. Det är ingenting. Har inte du provocerat någon spelare någon gång? Men då måste du få slå honom då. Du kan inte få slå någon bara för det. Du får väl åka dit och vara arg på honom, men inte slåss. Har jag fel? Persson! Vilket lag gör mest ont att möta? Ja, det är väl HV då. Kanske Luleå. Förhoppningsvis Timrå. Inget. Örebro. Ja, om du googlar på lag som sitter kvar i bussen så kommer det komma upp många ansikten på mina spelare. Vad vore bäst? Att Björklöven vann SM-guld eller att Foppa skrev på för Björklöven? Du måste välja ett. Att Foppa skrev på Björklöven. Det var ju frågan då. Gör du det? Inte för att taska med, men om jag kommer hem så ska jag spela med Modo. Men jag kan spela mot Björklöven. Men lite taskig. Moderöv! Modo är bra tycker jag i alla fall. Du tycker inte det? Mm. Jag får ställa upp någon gång för Björklöven också så jag kan spela med någon gång då. Biläget, vad tänkte du? Det var helt värdelöst. Jag kände mig som Emil Sylvegård när jag kom där. Och osten hade redan plocken ute så att... ett av de sämre avsluten tyvärr i en viktig match. Så att minus poäng. Men Sylvegård har fortsatt mer mål än dig den här säsongen. Ja, han har ju bara 250 matcher med. Så att, men han är duktig, han kämpar på, helt klart. Stort tack för att du stannade till. Ja, tack så mycket. Det var väldigt stor. Jag tänkte att våra skärmar måste ha åkt ner. Men yes, den märkliga mannen har alltså ställt sig på en pall och tänkte att nu skulle jag få något att bita i. Men jag tänkte, jag låtsas som inget. Ja, ja. Jo då. Han är tjockis! Vem har det till? Armen Salo. Det är mycket snack på dig. Nej, inte så speciellt, men någon, snart är råttet mågat. Vad då? Ja, men det är det så som går till att man får hugga ner en bakifrån. Så då, det är klart att nästa gång säger till Erkring att då sänker jag Salo. Vad säger du om matchen? Ja, vi gör det bara, matchen är ju... De gör ju sina två första i powerplay och det är inte underligt. De har ju ungefär 15 chanser. Jag måste säga, så grymt musiken på början. Han är så jävla dålig. Du biter på domaren. Ja, han är så jävla kass. Jag ska inte dra på honom spel. Det är sant. Ishockey-VM, nu är det klart med Mats Sundin. Gör det att du också får tillbaka. Det skit här nu. Nu ska jag gå hem och duscha bara. Kommer det. Och Rino i friläge. Rino för säsongens första målkull. Han tappar pucken. Och här kommer Sertentefelt. Jag slappnade väl av lite grann och kände att jag skulle sätta första målet. Men sen ramlade jag av någon anledning och sen så tappade jag pucken en gång till och snubblade på vägen tillbaka. Alla skott, all lite trafik in från Högström ur sig. Se här ligger besök i Djurgårdsbåset. Ja. Ritola. Det vill han inte vara ofta. Det här hände faktiskt i kvalet mellan Leksand och Bola. Så lite samsnack där med Micke Axelsson också. Men det hände faktiskt. Jag får med att det hände Ritola när de spelade mot Mora i ett kval också. Ja. Då åkte han in i båset. Det här såg ju väldigt märkligt ut. Och så är det en liten buff där och så är båsdörren öppen. Kan bli farligt för övrigt det här. Roger Rönnberg fick p-böter här precis innan match. Kan det vara en fördel för er tror du? Då... Mitell eller vad nu heter och Rodin och Rodin har en vekaste spel och sett på en hockeyplan så han ska gnälla för att man är vek. Jävla sopa. Så jag är bara läspar. Du är upprörd, uppenbarligen. Berätta, vad känner du? Nej men det är bara gnäller på domaren hela tiden. Vi bara spelar och man ser att vi faller och så, men det är ju, har man två lastbilar bakom som får göra vad de vill så men de får gnälla, vi bara kör på. Men vad har du på dig nu? Mikrofonen, vad pratar du om? Hörlurarna. Ja men god jul, två perioder kvar är det. Ja, god jul. Du är en erfaren spelare, vunnit många pokaler och så vidare. Vad går man in och säger till killarna inför tredje? Ja, jobbar i 20 minuter och hoppas på det bästa. Finns det några speltekniska detaljer som ni måste förbättra, Leo, i den tredje perioden? Ja, jag har ingen aning, ursäkt. Ja, en kort intervju med Leo Komarov. Jag upplevde ett skärmål med en jävla skitregel. Vet du fan som har kommit på de jävla reglerna? Fan, ska de kunna göra mål när de har en avvaktande utvisning eller? Är det en ny regel eller? Ja, det är någon ny regel för år som de jävla pajasar har kommit på.
Du har aldrig upplevt något liknande eller? Nej, det är för dåligt. De tog bort den för många år sedan. Så ska de tillbaka med skiten. It's a new rule since Sweden, you know. You're allowed to hold the stick. Yeah. You didn't know that? So I can grab another guy's stick. Hey, and hold I'm kidding with you. You know that. I'm from North America, man. Joel. Engelska Lundqvist. Vem Joel bestämmer ingen svensk hockey. Gör inte. Nej. Gör inte. Nej. Visa mig då. Ja. Jag är inte på ändå. Jag blir nervös. Kommer du göra en jämfot och hopp där nere? Han fick en knättackling. Ja, knättackling fick jag. Ja, sekvensen efter. Ja, klubba mellan benen. Ja, lite så när du kör där 3 meter så. 3 meter så. Ja, kolla hur det ser ut. Ja, jag sätter ut det. Kan du på något sätt ändå vara nöjd med din egen insats även om ni förlorar? Du säger att du kan ta alla tre puckar som du släpper förbi dig, men kan du ändå tycka att du gjorde en bra match? Nej. Okej, okay. Säger vi så. Jag tycker det. Kör hårt, ta det lugnt. Tack så mycket. Hela pucken var faktiskt inte inne. Och då gick Per Ledin igång igen. Inne! Ja, jag vet inte. Det syns ut som på monitorn jag hade bredvid här som att pucken var inne, men jag vet inte. Det var inte jag som dömde. Det känns hårt. Men ni tror inte på fulla allvar att någon sitter och ljuger det här? Man vet aldrig. Det kändes ju så. När vi ser att pucken är inne så måste vi tro på det. Vi får de spelarna som står bredvid tycker att pucken är klart inne också, så är det klart att vi reagerar. Hela är inte inne? Jag har inte sett. Det är inte jag som dömer. Jag hoppas verkligen att han gör sitt jobb och inte behöver ha ett gratis säsongskort. Kolla på två situationer. Är pucken över eller inte? Hur upplever du den här situationen? Nej, jag tror jag missar. Det är fan otroligt. Du är väldigt nära att stöta in. 35 år gammal, jag ser inte pucken. Nej, men en bra målchans. Ja. Men det här är läckert, Leo. Ja, det här är lite flyt. Roligt att få göra mål. Det känns kul. Men hur upplever du dina första... Det kanske är svårt att formulera med ord. Ja, det är det. Men det kommer att smälta in under färden hem och sen ska vi fira guldet i Luleå. Jag är övertygad om att Luleå är världsbäst på att fira ett SM-guld. Ni har aldrig provat, så det vet du inte. Vi ska bli. Vad är det som säger att ni är så bra på det? Ja, vi ska på Liris och supa. Helt underbart.